Felix Klar, I vinder over Vardar på hjemmebane. Prøv at sætte dine ord på den her match. En kamp som svänger mycket. Vi startar kampen med okej angreppsspel och okej försvar. Och i andra halvlek så startar vi riktigt gott. Och det känns som vi bara ska spela hemkampen. Men sen kommer Vardar tillbaka och det blir tajt mot slutet. Så jag är glad för 2 poäng. Men det virker som om I er i kontrol langt hen ad vejen. I kommer også foran med 6-3 i første halvleg, så laver I 3 tekniske fejl, og så kommer de lige pludselig op igen. Så første halvleg, det er vel også lidt, fordi I smider nogle dumme bolde? Ja, vi har en del tekniske fejl, som du siger, og de får en del enkle kontringsmål. Jeg synes endda, vi har styr på den her kamp. I går til pause foran med 3 mål, og så kommer I godt ud til anden halvleg. Hvad får I talt om i pausen? Nej, alltså med spela med små eller mindre marginaler, för vi slängde bort för många bollar i det första som de fick göra mål på. Så spela alltså simpelt och gå på mål. Och anden halvleg, där kommer I upp och föra med 7 mål. Och som du säger så kommer Vardar lite tillbaka, men är I alligevel i kontroll? Ja, det är väl 2 tror jag de är som närmast. Sen gör vi 3 och 4 och då är det klart, så att det är det syr på det. Og så har jeg jo set det, Felix Klar i mange kampe lave nogle kropsfinder og komme igennem til mål. Havde du det svært i dag? Ja, det var tøft i dag. Jeg havde det tøft på duellerne. De tog mig godt, det gjorde de. Så de har læst lidt på, hvad Felix Klar han plejer at gøre? Ja, det virker så. Tillykke med sejren. Tak.